Vi tänker olika. Här kommer några förslag på lösningar. Testa och välj vilken som passar bäst för dig. Negativa talet 3 subtraheras med det negativa talet 2. Eller från 3 stycken negativa tal subtraheras 2 stycken negativa tal. Det är 3 grader kallt ute, minus 3. Vad är det som egentligen händer sen? Jo, vi subtraherar, drar ifrån 2 minusgrader. Ett tips. Du kan göra en kort berättelse bara genom att läsa vad som visas. Häng med. Jag visar dig. Jag startar på negativa talet 3, minus 3. Jag vänder mig så att nosen pekar i riktning mot den negativa sidan. Jag går bakåt 2 steg. Välj en tallinje och berätta en egen berättelse.